så häftig sak. Och vad är de för nummer nu? Är det? Ja, det vet fan. Det var nog 16 för den jag var inne på. Ta några kort då. Så jag har någonting. Ja, detta är Årshägen. Och detta är ju Områdeshägen, den blå. I södra Sverige. Ja, det är ju så här. Det är en kåp på en hare. Vad ser du? En kåp på en hare. Är det fina utsikt över myren? Nej, det är bara god. Med väska. Så 2,9. Med väska? Ja, så jag ska äga väskan sen. Ska vi lägga den här i en plastpåse? Nu är den igång där med nyckeln. Oj, förlåt. Men det blåste ju ner då under julen. Det är ju bara fan 5-7 millimeter. Ja. Det kan ha varit 3 veckor. Jag har inte riktigt utvecklingen på den här.